Vill du ha tips på hur du kan göra några riktigt fina vårkransar? Idag ska jag ta och visa dig 2 jättefina vårkransar som jag gör från grunden. Häng med genom hela filmen så att du inte missar några steg i de här fina kransarna, hur du gör dem. Den första kransen som vi kommer att göra, det är att vi kommer att återanvända vår gamla julkrans. Och det är en järnstomme som jag har klätt med mossa, som jag har snurrat en järntråd runt. Den andra kransen vi kommer att göra, det har jag varit och plockat lite björkris och jag har varit och plockat lite mossa, lite björkbark som jag hittat på marken och jag har även använt gammalt dikesgräs. Och jag kommer visa steg för steg hur jag gör det, lite uppsnabbade videos. Men det kommer bli så här fin så ni kommer få se hur jag gör. Jag har varit och köpt lite fina lökväxter och det här är påskliljer och det är hyacinter. Och de tänkte att vi skulle ta och klä våra kransar med, bland annat. Här är de sakerna som vi kommer använda till vår dekorering. Och det är lite fågelbon, lite bark, lite torkade blommor, lökväxterna. Och så är det lite vaktelägg, lite fjädrar. Och för att kunna ställa fast allting så har vi ståltråd och en avbytartång. Vi tar och sätter våran barkbit här, tänkte jag nere. Så ska vi ta och snurra fast den. Så att den sitter fast ordentligt. Sen kommer jag sätta lite påskliljer och lite blommor längs med hela alltet där, tänkte jag. Jag har gjort såna här små nyper kan man säga. Nålar som jag nålar fast lökarna med. Och det har jag gjort av vanlig lite tjockare najtråd som jag klippt till och så har jag böjt dem. Då sitter det lite bättre i kransen sen. Jag har gjort en liten rosett här av lite juteband. Sånt man brukar ha i trädgården när man binder upp växter och sånt. Så jag tänkte att vi ska ha den här lite fint. Ska vi klippa av de här banden lite grann också för de blev lite långa. Vi sätter dem bakom kransen så till att början får vi se hur det ser ut. Testar vi lite. Det är så jag brukar lära mig. Jag testar väldigt mycket. Då ser man hur det blir. Och sen så bygger jag oftast projektet fram. Och jag tycker att det här ser ganska gulligt ut. Nu är vårkrans 1 färdig. Jag tycker den blev jättegullig. Det blev perfekt med den här lite vårkänsla här nere med lite vårlökar, lite risp som jag satt här emellan och lite fjädrar och så lite vaktelägg med lite fågelbo här och så den rustika rosetten av lite juteband här också tillsammans med kransen som är av mossa här. Nu ska jag ta och gå och påbörja krans 2. Så får vi se hur vi designar den. Det kommer att bli något helt annat för den har en helt annan form och den ser ut som fågelbo kan man nästan säga fast i större form. Men innan vi går vidare så vill jag bara tipsa om att ni ska vara kvar till slutet av filmen för att komma dela med mig av lite tips på de här små söta plantorna. Här ser jag någonting som vi kan använda.
Det är på våran baksida av vårt hus. Vi tog ner några träd förra året och då har det bildats lite mossa på stubbarna. Och den mossan tänkte jag att vi kan ta och använda. Och som ni ser så är det några stycken här som vi tagit ner. Så att de tänkte jag vi skulle ta. Plus att det är en del gräs här också. Så att vi kan ta till vår dekoration också. Här hittar jag lite också. Här är perfekt. Kan vi ta lite gräs här också. Och det här är krans 2. Som du såg innan i videon så visar jag hur jag gjorde. Jag gjorde allt från grunden och gick och hämtade material och allting. Och så här fin blev den. En fin äggform. Jag har satt lite björkbark här. Med lite mossa här. Och sen nu ska vi ta och klä den med lite påskliljar och hyacinter och lite ägg. Och lite vad vi ser vad vi kan hitta mer för någonting. Och så kanske det kommer bli någon fin rosett här. Vi får se om det behövs. Men som jag sa, helt annorlunda mot den första. Stanna kvar så ni får se hur den här blir också. Så vi lägger lite vaktelägg i här också. Nu är krans 2 färdig. Jag tycker den blir jättesöt. Helt annorlunda mot vad den andra var. Jag tycker den blev jättefin med de här detaljerna här. Man ser ändå likheten med den första. Att man kan använda lökväxter på lite olika sätt så här. Som om ni kommer ihåg hur det såg ut av den första videon. Om ni inte kommer ihåg det kan ni spela tillbaka och titta hur det blev. Men här så är det så fint. Man stoppar in de här vårblommorna här. Det är risp. Lite mellan. Lite darrgräs här i. Och att jag har lindat gräset runt här. Det är för att få en känsla av att våren är på väg och att det, ja, lite fågelboliknande. Och stommen den gjorde jag ju av björkris som jag samlade ihop som ni såg i filmen innan och knöt den till ett ägg. Jag tycker kransen blev jättefin. Vilka tycker du blev finast av de 2 kransarna jag gjorde? Du får gärna kommentera ner i kommentarsfältet där nere vad du tycker. Och om du skulle kunna tänka dig att prova på att göra någon av de här kransarna, något liknande alltså. Då tänkte jag dela med mig lite tips och råd om den här lilla söta plantan. Och det är en pansé, en frizzle sizzle. Den har lite så här vågiga blad. Den är lite annorlunda mot vad vanliga pansé brukar vara. Så jag köpte den igår och tyckte den var väldigt söt. Jag gjorde dock ett stort misstag. Jag ställde den utanför dörren i natt. Och det var nog 8 minus tror jag ute det var. Och när jag kom ut i morse, jag trodde den hade dött. Jag kände bara nej, vad är det här? Den var helt platt. Men så tog jag in den och nu har den faktiskt rest sig så här på eftermiddagen igen. Så att de är ju köldtåliga men gärna ner kanske inte mindre lägre än 5 minus. Och så reser de sig fint på dagen sen igen. Det kan ni ju se här, den har rest sig ganska fint. Det är några blommor som kanske inte blev så fina men alltså den kommer att ta sig, det vet jag. Det ni kan göra för att inte göra samma misstag som jag gjorde med min lilla planta här inne när det blev så kallt.
så kan ni täcka över plantan med någon fiberduk eller bara lägga bara lägga någonting över så att den håller den värsta minusgraderna borta. Då kommer den klara sig jättefint. Eller så kan ni faktiskt ta in den över natten. Det går också. Den här Pansen, den är en biennell, alltså den kan blomma nästa år om du planterar ner den i rabatten när den har blommat färdigt. Eller när du har tröttnat på det, för det gör man ju framåt sommaren. Så ofta så frösår de ju sig eller så kommer de tillbaka och blommar år 2 igen. Panserna vill ju inte torka ut, då blir de jättefula. Så kom ihåg att vattna panserna ordentligt och låt dem stå i sol, halvskugga ute. Det tycker de bäst om. Den är väldigt fin att plantera ihop med påskliljor, ranunkler, gyllenlack. Det finns väldigt många fina växter du kan plantera ihop den här men som också tål lite lägre grader strax under nollan. När jag såg den här färgen visste bara att jag måste ha den. Jag har sett den på internet och flera som har delat med sig av den här fina. Jag tänkte jag vågar och köper en blomma och så ser vi nu när det är liksom 2-4 minusgrader ute och ser om den klarar sig. Och köper en fin Pansen. Den gör den så mycket gladare. Har du gjort några vårplanteringar än? Har du köpt några fina panser eller påsklilja eller någon annan fin vårblomma som du gjort en liten plantering av ute? Låt mig gärna veta och kommentera gärna nedan i kommentarsfältet. Hoppas ni blev lite inspirerade och kanske gå ut och göra en egen liten vårkrans. Ute i trädgården finns massa fina naturmaterial du kan göra din krans av. Det är nästan vad som helst, det är bara fantasin som sätter gränser. Som ni såg, mina kransar var gjorda av allt jag kan hitta i trädgården egentligen. Eller när jag var ute på hundpromenader med hunden. Det var jätteroligt att göra dem verkligen. Och det är så roligt att dela med mig av inspiration till er. Det är något som du skulle vilja att vi filmade här hemma. Eller bara tog upp något roligt ämne som du är intresserad av som du vill att vi skulle göra en film om. Kommentera gärna här nere i kommentarsfältet. Så får vi se om det kanske kan bli en film om det framöver. Tack för att ni tittar på Inspirationsfamiljen. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar nästa film. Jag kommer att göra en film när jag gör en vårplantering på den här lilla söta. Så missa inte det. Det kommer bli jättefint. Jag är helt övertygad om det. Så ha det så bra så länge. Hej då!